Han är över på Sicilien, södraste delen av Italien, några kilometer från Medelhavet. Och här är det full snöstorm. Tanken var att vi skulle åka lift här upp på Mount Etna och hajka upp lite högre upp på liftarna upp till toppen. Men idag är det lite störigt väder. Taskig sikt, liftarna är stängda. Så att vi kommer inte så långt idag. Ja, idag är det lite bättre väder här. Första dagen var det snöstorm, andra dagen var det fint väder men det var storm. Idag blåser det lite mindre så idag kunde vi ta liften upp till ungefär 2500 meter. Och därifrån har vi 800 meter upp till toppen på Etna. Nu har vi några timmars vandring här i solen. Det blåser lite lagom så att vi blir inte allt för varma. Så det går fint. Sen får vi bara hoppas att solen lyckas värma upp snön så vi får fint slaskföre att åka ner i. There's safety in the numbers of this godforsaken town. It's been a week since all